Det ser ut som att han har släppt. Ses han nu? Det är inte så långt härifrån. Det är 500 meter nu. Vi är här uppe. Jag använder ju Easyhunts app och pejl på Cesar. Och för den som inte har någon annan pejl att kolla på så är det väldigt smidigt att ha det i telefon. Den räcker ju ja, överallt som man säger. Bara det är täckning. Det här kom upptaget. Misstänkte det. Att han hade någonting, han sprang. Det gick väldigt fort. Han är ju väldigt snabb, Cesar. Lite för snabb. När han driver också. Thank you.
söderut här. Går hitåt. Vi hoppas. Hon hade ingen radio med sig idag, så hon skrev i Isjant-chatten att hon inte har radio. Det är alltid så snuvig när det är kallt. Då är det bra med sig papper. Det är här borta.
kanske stod där när jag flyttade mig. Det är upp där uppe i mark. Det är ett ensamt djur på väg mot dig. Ensamt djur på väg mot Ingmar.
tar och drar oss neråt mot vägen. Vi är upphämtade. Så vi avbryter denna övning. Övning? Ha? Övning? Ja. Vad ska jag säga då? Kan du inte prata när man hör dem i radion? Jag hör inte mig själv. Ja, vi tar och kör en återsamling. Vi drar oss ner mot vägen. Då får vi se om det blir något nytt släpp. Ja, nu tar vi och avslutar den här dagen. Åker vi hem. Gilla Upprenery. Vi kanske ska berätta om det här gott. Eller? Ja. Okay. Ja. Ska vi ta om allt? Nej. Men du kommer klippa ihop något så här skit. Vadå? Ja. Ja, jag har i alla fall sett djur ett par gånger. Och i första svepet såg vi ju ett ensamt djur. Och så kom ju Bingo förbi utan att vi såg något. Det måste ju varit en räv eller någonting.
ni bommade. Sen så sprang vi förbi ett djur här ute på hygget, men det var ju för långt håll. Det buktar fint i sista drevet här, men nu är han en bit bort, Bingo, och har lite problem, så nu avslutar vi dagen. Åker hem och värmer oss. Ja, det är det.